utveckling sen jag gjorde en video. Det är för att bland annat jag har varit sjuk ungefär 2 veckor framåt. Hade bioinflammation så att jag har varit väldigt dålig. Så att nu är jag glad att få börja för jag har lite videoserier som jag vill göra. Bland annat har doktorn kommit för några veckor sedan. Så det är dags att visa upp den, tänkte jag. Anita. Och då har vi den själva. Sen ska vi finna till. En krämlig signal att dämpa uppiggande resten av nyans för fräsch lock för idag ikväll blir extra breda på borsten på. Gör en enkel applicera samt för vacker resultat. Och kommer att förlora 29 kronor. 13,5. Här är original. 466 kanske är färgen, jag vet inte. Det är så här jättefin färg. Så ser det ut. Sen är det... Och det är flytbetunt röd rosa nyans. Rinna nyans som kan applicera både på kinderna och läppar perfekt när du är i farten. Dutta den lätt på dina fingrar för naturligt frisk resultat och bygga upp det du vill ha lite mer färg. Jag kan öppna det kostar 170 kronor och 6 ml. Och det här är ungarna. En lite ganska mörk färg så vi får se hur det blir på. Snälla. Då är det en tunn blad som absorberar överflödigt fettavtalag på ett skosamt sätt utan förstörd ditt smink. Ta ut ett blad för att förpackning och dryck ett mot T-zonområdet. Toppen har i väskan när du har en dugga. Originalprodukt 39 kronor, 8 blad. Det här är 8 stycken till igen. Nu är det här. Nivea. Det är som Nivea särskilt antid. Fläckfluminerare som gör att inte fläcken är av sig på dina kläder och skyddar dig mot svett upp till 48 timmar. Applicera produkten med jämnt lag och låt dem torka innan du klär dig. Originalprodukt kostar 36 kronor, 50 ml. Och det här är 25 så det ska finnas större. Mycket gott. Kanske är bra att ha. Väskan och sådär. Och så är det en grej kvar. För silkens matt hy utan glans aviserar den innan du matte makeup. Direkt nermattande promenerande som slätt resultat innehåller ingredienser som klinisk bevis på motverkar blemmor. Originalprodukt 216 kronor, 30 ml. Och nej, 15 ml. Så det kanske ska finnas större. Så ser det ut. Ja, det var alla grejer. Så nu kommer det komma till glasbox bland annat. Och då kommer det komma annat också som jag tänkte göra. Men ni får ha det så bra så länge. Så vi ses också. Hejdå!